Ja, då är vi här igen då. Och ikväll tänkte jag spela en låt som heter Ain't Missbehavin. Traditionell gammal jazzlåt. S-dur. Och den här kan man öva på att spela melodi och ackord med höger hand och basgångar med vänster hand. Den går ungefär så här. 1, 2, 3, 4. Ungefär så. Då ska vi se, ska vi ta höger eller vänster först? Vi kan ta höger först, va? Nej, vi tar vänster först. Det är den som håller takten. 1, 2, 3, 4. S, E, F, Bass, S, G, As, Des, S, Ges, F, Bes, S, E, F, Obes, S, nu börjar jag om. Yes. F. Bass. S. Das. S. D. C. C igen. Och C en gång till. Och en gång till. Och så Das, B, C, F, Bass, C, F, Bass.
S, E, F, bass, S, G, us, des, S, guess, F, bass, S, des. Det är vänsterhandens jobb i den här låten. Högerhanden ska spela melodi och ta de ackordstoner som man hinner med. Helt enkelt. Melodin är ju viktigast, men att klämma dit då de ackordstoner som hinns med. 1, 2, 3, 4. M. Och så slutet. Alltså en C-blues grej på slutet. Då har du så. Thank you.
lycka till med din version av den här härliga låten. Tack för idag. Slut för idag. Vi ses när vi råkas.